Messe. I Mäcker Julian. Mäcker Julian. Om du har något fel, gå in på mäckerjulian.se och gå in på butiken också. Till exempel en tv och lagad för bara 120 kronor. Eller vad säger som några böcker eller fjärrkontroller. Sluta vara så yr i huvudet. Och samtidigt då DVD-er. För endast 2560 kronor. Det är ingen big deal, säger jag. Gå in på julenstickan.se och läs mer där. Varför slocknar tvn? Det är problemet med den här reklamen. Goodbye.